Hej, jag ringer från Bingolotto i Göteborg. Ja, helvete, det har ringt fel. Nu är det jul igen, du. Skoja sig inte med mig, för jag blir sur som satan. Det här är Lokets julbingo, vet du. Åh gud, vad härligt. Ja. Vad arbetar du med? Men jag kan inte säga här på telefonen, vet du. Det är farligt som satan, vet du. Vad gör du annars? Det är några sekenare som vill döda mig, va? Det var väl roligt. Vet du vad du har vunnit? Jag måste säga till min satans unge att hålla sig efter. Vänta. Just nu? Hallå! Jävla satans ungjävel. Nu håller sig efter. Jag kommer att klappa in sig efter, va? Ah! Du håller sig! Det var väl roligt. Hallå. Men jag ska ha bra grej, va? Du har vunnit en smoking. Titta nu för fan. Jag blir sur, vet du. Som det står välkommen till Göteborg på. Ett stort emblem på ryggen. Satan en prrklö. Men vad har ni annat att bjuda på? Kanske hakelpässa och pistol och såna handgranater, va? Så jag vet inte vem jag ska vänta mig, va? Det finns några krapparna som jagar mig, va? Så jag måste vara beredd och syta, va? Det var väl roligt. Då kommer den på posten nu. Dra helvete satanas herring. Tack så mycket, du. Tack så mycket, hej.